med Roger Fransén. Hur mycket präglade det fortsättningen på matchen, den starten? Ja, det är klart. Vi kommer, som jag sa innan, på en svår bortamatch och släppa in ett mål i andra minuten. Det är klart att det ger dem energi, och det är klart att de är klart bättre än oss första delen av första halvlek. Sköljer över oss på anfall, och vi klarar inte av att hantera det. Roger, någonstans, det kändes inte som ni var inte riktigt där, om du förstår vad jag menar. Vad är förklaringen till det? Är det enbart att Göteborg var duktiga? Ja, jag har ju samma uppfattning som dig. Vi kommer inte upp alls dit vi vill vara, framförallt inledningsmässigt. Det är alldeles för dåligt av oss, samtidigt som Göteborg gör det bra. Men vi hade inte lämnat semestern, kändes det så. Och vad känner man som tränare då, just när du vet att det finns så mycket mer att få ut, så att säga? Ja, det är klart att det är frustration, men det är väl frustration för killarna på plan. Vi visste vad de var bra på. I andra minuten så utnyttjade de en av de styrkorna de har. Vi kunde inte lösa deras återövningspress. Vi tappar alldeles för mycket boll, vilket ger dem kontringsmöjligheter. Så att hur första halvlek ser ut, det vill vi gärna glömma. Nu har vi ändå tur att vi får en liten bjudning in i matchen och har 2-1 i halvtid som inte alls präglar matchbilden. Börjar däremot bättre i andra halvlek, till de gör 3-1, och då har vi inte energi att forcera, utan de spelar om matchen på ett bra sätt. Roger, om man tittar framåt här, många pratar ju om just att ni har tappat Sigurd Jonsson. Det är ju många rykten överhuvudtaget. Hur ser det ut framöver? Är det någonting du kan ge dina supportrar om spelare in eller ut, så att säga? Ja, det pågår ju ständigt det här arbetet under den här perioden, och det är klart att vi jobbar för att hitta en ersättare för Sigurd Jonsson, men vi kommer aldrig hitta en spelare med den kvalitet, men vi behöver ha spelare i den numerären och i den positionen, så vi tittar på de möjligheterna just nu. Okej. Stort tack för att du stannade till hos oss, Roger. Tack. Lycka till.